Okej, nästa. Rita en graf som visar att temperaturen i en bastu ökar under en timme för att sedan vara konstant. Så om man tittar på den här nu då, grafen som jag har här. Det beror på hur kallt inne i bastu från början. Så om vi tittar på att det är 20 från början. Så är vi där. Efter en timme, den har ökat kanske till 90 till exempel. Så, där har vi den. Och sen det ska vara rakt. Som jag kan ta en punkt där. Okej. Sen det ska vara konstant där nu då. Så. Den punkten. Till den där punkten. Och sen till den där punkten. Det kan se ut sådär. Eller något annat. Det beror på vad ni väljer.